4305 eller 5305. Ange ord vad respektive skala betyder. Så har vi A där. Då har vi 1 och 50. Så har vi bilden där, verkligheten. Vad säger den till oss? Det här är förminskad. Det vill säga en längdenhet i, nej, på bilden, inte i. På bilden motsvarar 50 längdenheter i verkligheten. Så till exempel om vi har 2 centimeter på bilden här nu då, det ska vara 100 i verkligheten. Det är 50 gånger. Så 2 där. Då blir det 50. Det är 100 i verkligheten. B då, så har vi istället 5 och 1. Det betyder att bilden är större än verkligheten. Så det här är förstorad. Det vill säga bilden är 5 gånger större än i verkligheten. Och då använder man dessa när man förstorar en liten insekt till exempel. Då använder man förstoring då. Och det är skala man använder.